Ibland vill man kunna referera till ett enskilt kapitel i en bok eller antologi. För att kunna göra det behöver du först lägga in referensen till kapitlet i Zotero. Klicka på plustecknet och välj bokavsnitt. Under titel fyller du i kapitlets titel. Du fyller i namnet på den som har skrivit kapitlet under författare. Eftersom det här är en antologi behöver jag också lägga in namnet på de som är redaktörer för boken. Jag klickar på plustecknet för att lägga till en rad. I menyn väljer jag redaktör. Ibland kan den som skrivit kapitlet också vara redaktör för boken. I sånt fall skriver jag in namnet igen under redaktör. Titeln på själva antologin fyller i under boktitel. Under ort och utgivare fyller i förlag och ort där antologin är utgiven. Du skriver in sidorna som kapitlet omfattar under sidor. I ditt bibliotek får bokkapitlet sedan denna symbol.